Ja, det här är alltså Ullared, GKs i Ullared. Hit reser många människor för att handla mycket till billiga priser. Alltså väldigt populärt att åka till Ullared. Det finns många som åker 30-40 mil för att komma hit. Och sen åker de hem med bilen full med varor. Det kan vara kläder och det kan vara elektronik och det kan vara mat. Det kan vara allt möjligt. Ullared är väldigt populärt. Det kommer hit folk från Norge till och med för att handla. Ja, sen finns det ju förutom GKs då en hel del andra butiker. Det finns ju Net-on-Net och det finns ja, lite andra sportbutiker och sånt där. Väldigt stor parkeringsplats här. Det är folk som kommer ända från Norge för att handla på Ullared. Här har vi Net-on-Nets lagershop. Och så lite handelshuset. Massa butiker. Då kan man äta mat här på restaurangen. Det finns ju pizza, kebab och lite annat också. Sen kan man ju faktiskt campa. Ullared. Här kommer en bil ända från Hamburg i Tyskland till Ullared, minsann. Turistbussar kommer hit. Folk flockas på Ullared. Priserna är låga och folk har pengar att handla för. Så här på semestern tydligen. Här har vi någon entré till musikaffär, sportaffär, fiskaffär, böcker. Det här ligger alltså mitt ute i skogen. Ullared fyller 50 år i år. Det grundades alltså av en herre som heter Göran Karlsson för 50 år sedan. Och det är lite svårt att tro att man skulle, att det skulle bli så populärt som det har blivit idag, 50 år senare. En massa med husbilar där borta. Här kan man parkera sin kundvagn när man tänker gå till restaurangen. Ja, som ni ser här börjar det bli fullt i parkeringshuset. Och folk står och väntar här för att få en ledig parkeringsplats. Det är inte lätt att hitta någonstans att parkera. Klockan är 2:05.
Ja, här ser vi en person som kör en Audi lite längre fram. Han blockerar vägen här för de andra. Det är svårt att hitta en P-plats. Yeah.